Jonathan Wildthorn är sen till Oves eftermiddagsträning. Det är inget slarv. En obligatorisk laboration på universitetet i Lund stjäler träningstid. Han läser bioteknik för att bli civilingenjör. Alla civilingenjörsutbildningar är väldigt krävande. Så visst, det är ingen lätt kombination, men den fungerar absolut. Men det är tufft. Det är mycket plugg, mycket handboll. Det stämmer. Jag har ju dock dratt ut på utbildningen ett år för att lägga handbollen i första hand. Alla matcher och träningar går före tentor och föreläsningar och så vidare. Så att det är handbollen som är full fokus. Sen tycker jag det är skönt att hålla igång någonting vid sidan av, som att inte bara sitta där hemma och inte göra något speciellt. Så det är skönt att ha ett plugg. Fjolårssäsongen blev helt förstörd av en axelskada. Men den 20-årige Löddesonen kom tillbaka och som en av allsvenskans bästa försvarsspelare är han ovärdelig för OV. Han sägs egentligen vara alldeles för bra för den här serien. Ja, Ola har väl sagt det. Nej, men försvarsspelet tror jag säkert själv att jag har kunnat spela försvar lite. Men den utveckling jag får här i Helsingborg tror jag inte jag kan få någon av de andra klubbarna i Lidse. Inget som jag vet om i alla fall. Så att det är därför jag är förlängt nu och stannat kvar här. Och du är ju i första hand försvarsspelare, men även med framåt. Men varför vill man spela försvar i handboll? Ja, det är en bra fråga. Nej, men jag tycker det är väldigt skoj med närkontakten, kroppskontakten. Att ge och ta. Ja, ge en smäll, ta emot en smäll. Och sen är det fine med det, liksom inga hard feelings på det sättet. Så det tycker jag är skoj med försvarsspelet. Men sen är anfallsspelet också roligt, det är där man gör mål. Så att där vill jag också spela. Och det är bland annat därför du har tagit dig till OV. För att du inte fick spela så mycket anfall i Lugi. Ja, precis. Jag hade en norsk landslags vänster ner på min position där i Lugi. Så att det var lite, konkurrensen var hård. Och jag var bra bakåt och då utnyttjade de mig där. Men jag kände att jag ville spela framåt också. Den möjligheten fanns tyvärr inte i Lugi under den tiden. Så då valde jag att flytta till Ove Helsingborg där och spela mycket, mycket mer framåt. Å andra sidan har du en rätt duktig kille på din position framåt här också. Jo, det har jag. Vänster ni är en tuff position att ta platsen på. Men under en match brukar nästan bli 30 minuter hos bägge. I och med att jag spelar försvar och får trycka i andra fasen också, så brukar det nästan bli 30 minuter för oss bägge två i anfallsspel. Ledbandet i armbågen fick en smäll mot Lindesberg och för säkerhets skull spelar Jonathan med ett skydd. Tabelltvåan OV har haft ett 2 veckor långt speluppehåll inför mötet med Tumba. Du får fan långt innanför oss. Nej, men det var väl rätt bra. Vi hade varit lite sjuka innan jul, så vi hann väl inte riktigt, kunde inte pressa på under julträningen. Så många fick istället återhämta sig. Så att i förra veckan kunde vi trycka på väldigt bra. Köra den extra försäsongen som man började klämma in mitt under säsongen. Så att, och den här veckan har vi mer varit handboll. Så jag tycker det har sett bättre och bättre ut under veckans gång. Så det är en positiv känsla. Och förhoppningen är ju såklart att ni ska gå upp då, så att du får spela i elitserien med OV, antar jag. Ja, visst är det ett långsiktigt mål. Får vi se hur den här säsongen slutar, och nu framförallt ta oss till ett kval. Men ett personligt mål, så klart att jag spelar i elitserien, men jag vill ju även utanför Sverige. Jag vill ju till Bundesliga, landslaget. Det är ju de långsiktiga målen. Så att, men just nu trivs jag jättebra här och jag utvecklas här.